Hej allihopa, jag heter Moa Kvist och jag jobbar på Homnet Spain här på Solkusten. Och idag tänkte jag ta mig runt på en liten tur i La Cala de Mijas. Underbara La Cala. Det här var tidigare en liten fiskeby med ungefär 20-tal små fiskestugor. Det fanns några barer och livsmedelsbutik, men inte så mycket mer än så. Idag så är det ett pulserande centrum. Ett populärt resmål för både spanjorer och för turister. Det bor ungefär ett 20 000-tal invånare här. Man har behållit den här härliga charmen med de låga vita kalkstenshusen. Och kärnan i La Cala de Mijas ligger parallellt med havet och har en fin lång sandstrand. Det är så mysigt här att bara gå omkring på de smala gatorna, bland blommor, små varor och trevliga butiker. Den här fantastiska kombinationen med att ha ett centrum och stranden nära varandra är något som många uppskattar, och det har man här i La Cala. Det är väldigt lätt att ta sig och man kan gå fram och tillbaka till allt. Och det här lockar ju givetvis både spanjorer såsom turister. Det som också är väldigt bra med La Cala, det är att A7, alltså motorvägen som sträcker sig längs kustremsan, den går förbi här också. Och här har man då bussar som tar dig in till Fuengirola på inte mer än 10-15 minuter. Här på den fina breda sandstranden går det att hyra vattenskotrar och andra vattenaktiviteter. Så det är perfekt för hela familjen att umgås här och ha det riktigt mysigt. Senda Litoral de Mijas är en 5 kilometer lång strandpromenad som slingrar sig längs strandkanten ända bort till den vackra hamnen i Cabo Pino. Så du kan alltså vandra hela vägen från La Cala de Mijas bort till Cabo Pino. Och en bra grej att känna till här också, det är att många redan befintliga strandpromenader har kopplats samman längs kusten. Och tanken är att framöver ska alla dessa kopplas ihop så att du ska kunna cykla över hela Solkusten. La Cala är namnet på den här trevliga restaurangen som ligger här längs med strandpromenaden. Och här i närheten så finns det massor av fler restauranger att välja mellan. Men också ett par beachclubs som jag tänkte tipsa er om. Till exempel så bör du besöka El Oceano, som är ett beachhotell med bra mat och strandnära och en trevlig pool att sola vid. Florida de Mijas Beach är också ett supertrevligt ställe med havsutsikt. De har DJ som spelar där och trevlig pool med lite solbäddar, bra uteservering samt en väldigt trevlig restaurang. Där serveras väldigt fräsch och fin mat. Är du i centrum i La Cala och vill gå till någonting som ligger precis nedanför, då har du det här stället som heter Unico, som också är beachclub med de här solbäddarna. Det finns en trevlig pool och även så har de restaurang med bra mat. I La Cala så finns ett stort utbud på bra matrestauranger med allt från internationell mat till mat från det klassiska spanska köket. Det finns även en hel del mysiga tapashak. Bostäderna här i La Cala är väldigt vackert bevarade. De har fortfarande den här andalusiska känslan över sig. Med det här färgglada kaklet, det här vita kalkstensväggar och det är otroligt mysigt att bara gå omkring här. Efter min trevliga lunch på stranden så köper jag mig en glass
Och här i La Cala så finns det massor av trevliga glassbarer. Det finns kaféer med bra efterrätter och bra kaffe. För den som gillar färskt frukt och grönt till bra pris så är stormarknaden på onsdagar och lördagar verkligen något som man bör besöka. Här finns också nötter, det är kläder, det är väskor, skor, blommor, ja, allt möjligt man kan tänka sig och till väldigt bra priser. För dig som är musikintresserad så hålls det en musikfestival här under sommaren. Och för dig som gillar golf så bör du prova golfbanan som ligger här i La Cala som heter Cala Nova Golf. La Cala de Mijas är en underbar plats som du helt enkelt inte får missa. Tusen tack för att du har tittat på den här videon. Vi ses på Costa del Sol.